startat eller? Ja, startat. Idag, hej allihopa. Idag så ska vi rida dressur. Det blir en stalladvlogg. Vi ska ta i Chloe och det ska bli jättekul för Hailey. Och för Chloe, hon ska gå i skogen. Hon vill ha hjälm så hon inte går i träd. Du har cyklat också. Ni har cyklat första gången i år. Min sån där däck och styret och bara. Det var lite vridet. Men nu drar du till stallet där. Jag har ställt frågor på min Instagram, Hailey. Vad de vill se dig göra idag i stallet. Så att vi får se vad de ser sen, jag vet inte. Men vad ska man inte glömma göra på din kanal? Man ska inte glömma att... Hej då! Trollunge. Titta här vilken snygg bakgrund jag har på min telefon. Snyggt va? Nu så ska vi gå in i stallet och se första jättekulmen. Han har busar ifall han stojar ifall han vill på spricka i. Nu ska vi se här vad han håller på med, min lilla stjärna. Han gör inget speciellt. Han står vid grinden och väntar på med små fölen som busar hela tiden. Jag fryser lite. Jag ska gå in och se ifall jag har någon jacka. Så jag tog massa bilder istället. Jag bara... Det kommer han, men jag fryser då. Så, den laggade ner. Fast den gjorde egentligen inte det. Det såg bara ut som det. Här är Shaggy. Det där är den lilla kameran som ni använder i varenda vlogg. Ja, typ. Den är ganska ny. Nu ska vi gå och sätta på mig min hjälm. Nu ska vi gå och sätta på din hjälm. Nu gör vi det. Här är lilla Corvette. Fast han kallas kungen. Ja. Nu har jag på mig min glittriga hjälm. Big Me blir ju typ också lite på film. Jo, det är lite på film där borta. Håller min hand där. Snyggt, pikt. Shaggy älskar den här, jag ska visa er. Han har så här en värmefilt på sig. För han... Den här är jättevarm och gosig här under. Min hand. Och den är ganska skön för Shaggy. Fast inte där för den. Där var den. Här är då söta Shaggy. Shaggys outfit idag. Den här tränset, fast det är inget tränt. Det är en grimma, fast jag ska inte rida i den. Och mamma ska jag rida på också. Och han ska jag rida på, inte hon. Hon går inte att rida på. Han går att rida på. Snygg hjälm du har, får jag se, kolla. Rör lite på den. Wow. Sparkling like. Shaggy har fått en ny back on track värmeplatta. Ska han ha sitt... Nej. Ja, vi måste komma ner nu, Hailey. Men borstar du igenom svansen lite? Och så ska vi slänga på schabrak och allting. Det är en sån man kan ha under handen så han öppnar munnen. The great yellow sun is reflecting in your deep blue eyes. The day has begun. You spin around, you laugh till you.
your head in my arms. You sing la la. Det går också. Nu ska vi bara försöka få av. Ta tygen också. Tygen med. Den är nog bra att ha. Nu får du äta sadelgjorden. Kan du lägga sadelgjorden på där sen? När kom ni ner? Vi kom nu. Häng den på där. Alltså på sadeln? Mm. Ska jag bara ta av sadeln? Du kan ta alltihopa. Jag tar alltihopa förutom. Jag måste bara gå med den här också. Nu. Men nu är jag upp och ner igen. Så, nu så ska vi gå in till Shaggy och se vad han håller på med. För han är helt crazy, ifall han är helt snäll. Så nu ser vi. Paggy daggy bajskorv, hur mår du? Hur mår du? Hur mår lilla, lilla, lilla Shaggy poop? Oj, Shaggy bajs sa jag. Shaggy älskling. Hasel, åh. Lilla Shaggy älskling, han sa lilla Shaggy, han sa lilla Shaggy. Nej, Shaggy, jag vill nå dig. Ja, där så fick man lite mån i handen. Lite lätt. Har du någon mas kvar då? Snälla gå hem. Har du ätit upp den? Är den? Vad hungrig du borde varit. Han äter så fort min lilla älskling. Ja, det kommer den, ja. Men nu tänkte jag gå in och hämta min hån, tänkte jag. Vill du kika ut här lite då, pappa Shaggy? Med ditt lilla huvud? Mm. Då får du det. Nej, han kommer väl inte igenom här. Men nej, nej, nej. Han är inte så smal, är han inte. Eller han är inte så här. Så han inte syns, typ. Nu ska jag gå in och hämta min hån på. Så, kom här.
sådär, nu ska vi se på jätteroligt. Hoppas att mamma är här inne. Kanske ska skrämma henne. Det gick inte denna gången att skrämma henne i alla fall. Jag är inte så lätt skrämd. Snälla gå. Annie har rört mig. Vill du se på mitt snygga, snygga filtro? Titta här. Oj, farfar. Det är bara några som har skickat mig. Har du sett på den fina blomman? Varför blir det alltid upp och ner, mamma? För din kamera är bra, fast den kanske har glömt av sig. Shaggy äter då Romero. Och vad är det? Kyser. Och det är bra för hans mage. Nej, det här är bra för pälssättning och... Pälsar inte för cancer, hästcancer. Och för pälsen växer ut lite bättre. Kan jag också få så? Så mitt hår växer lite fortare. Här är vitaminkick. Vitaminkick fick ni när jag tävlade syr. Levitopp. Levitopp är bra att ha. Mineraler. Det är bra för något. Det är bra för vad då? Det är bra. Och det är bra för bajset. Nej, det här är bra för hans luftvägar. Jag kan också få sån. Eller vänta, jag andas ju i alla fall. Mm. Det här är loppfröna. Ja, de vet jag. De smakar skit. Mm. Det är bra för magen. Va? Du har... Det är två saker som smakar gott för magen, eller? Happy Sunday!